här har vi ju då tre stycken skådespelare och dansare. Men ni har ju mera i ert bagage. Och jag tänkte vi kan väl börja med att ni presenterar vilka ni är. Mm. Jag heter Fia Adler Sandblad och jag är skådespelare. Jag började väldigt tidigt med musik och Stanislavski-teatern, men kom snabbt in i det här som vi kallar för fysisk teater. Då. Jag träffade Sören Larsson, jag gick sedermera på École Jacques Lecoq i Paris och sen kommer jag att jobba väldigt länge med Sören Larsson. Och jag är också konstnärlig ledare för Adas teater som jag då har drivit i 28 år snart. Gjort en massa annat också, men i alla fall, det är liksom min ingång kan man säga i det här. Mm. Jag heter Cecilia Milocco och jag brukar ofta när jag ska presentera mig själv så säger jag att jag är en skådespelare med rötter i musiken och dansen. Och det gör jag nog för att jag känner att jag liksom skulle ta bort någonting av mig själv om jag bara sa att jag var skådespelare, vilket ju är intressant. Men jag är ju... Jag har gått uppvuxen liksom på Stora Teaterns balettelevskola och gjorde mina första sceniska erfarenheter på Stora Teatern här i Göteborg när det fortfarande var danskompaniet där. Och sen har jag gått åkte jag till Stockholm, Svenska Balettskolan, och sen så kom jag genom en filmroll in på teater för att jag helt enkelt tyckte att det var roligt att höras också. Och det var ett jättestort jobb att börja prata faktiskt. Men det var så pass fritt och roligt så att jag tänkte att nej, men det här. Sen så kom jag in på Teaterhögskolan och sen brukar jag ju kalla mig skådespelare efter det. Sen har jag jobbat runt i Sverige med teater och film. Och jag är också koreograf idag. Det måste man ju faktiskt putta in nu i sammanhanget. Jag har varit i teaterföreställningen. Mm. Jag heter Helena Lundqvist och är utbildad dansare på Balettakademin och Danshögskolan i Stockholm. Och jag presenterar mig alltid som dansare. Mm. Bara det, dansare. Men har ett stort intresse i det teatrala via den titeln som dansare. Jobbar också med koreografi för teater mest. Så inte främst för dansföreställning, men koreografi i teaterföreställning. Fint. Ja, jag ser fram emot att få tillsammans med er tre nu få fördjupa oss lite grann i det här vad dansteater är eller kan vara. Och min första fråga egentligen till er, det är att eftersom ni alla tre har jobbat med dans och teater eller fysisk rörelse eller och teater, vad vi nu vill kalla det för, på olika sätt, så skulle det vara väldigt spännande att få höra era erfarenheter av att få ihop dessa två konstformer. Och det har ni säkert också gjort på olika sätt, så att bara få höra lite grann vad erfarenheterna är av att jobba med scenkonst när både rörelsen och teatern finns med. Ska vi börja med dig, Helena? Mm. Jag skulle säga att mina erfarenheter av dansteater, eller kallar det vad vi vill, liksom bottnar sig nog i, eller ingången är, eftersom att jag kommer med liksom dansaren in i dansteatern, så har det för mig varit att hitta uttrycket både med kroppen men också i liksom kommunikationen med en publik eller inom den gruppen man dansar med kanske. Att använda sig av det teatrala för att kunna mötas. Både med publiken men också oss emellan, om du och jag ska berätta något ihop. Via en, det kan ju vara en jätteabstrakt dansföreställning, men om du och jag ska göra något ihop så kan det vara en hjälp att, för mig att, hitta, att vi ska hitta till varann. Att vi via den teatrala tanken möts för att också kunna kommunicera någonting vidare. Så det skulle jag säga är liksom det korta svaret på hur man, eller hur jag tänker kring min erfarenhet av att använda mig av begreppet dansteater, eller hur jag möter.
Att det är en metod för att berätta och vad vi nu berättar. Kan man säga då att går du via kroppen, går du via känslan, går du via... Det beror lite på vad det är liksom. Att det, via kroppen, vi satt och pratade här lite innan, men om man liksom via dansen ska, om du som koreograf säger vill be mig göra någonting lite långsammare eller lite snabbare, att så där, hitta ett tempo som jag också kan upprätthålla flera föreställningar. Att det kan vara, om jag ska springa ett visst tempo. Om jag då med själv hjälper mig med tanken, var med om det här var till bussen och jag har ganska bråttom, hur fort springer man då? Och att komma tillbaka till den tanken. Så att det är, jag skulle säga att det är en kombination av, beroende på vad det är. Så här, tanken om, en inbildning om, what if vi gör så här. Via kroppen, att det kanske, ja, hur någonting känns. Om man ska mötas, om du och jag igen då möts. Att så här, om jag ska stoppa dig och på ett visst vis, hur kändes det då? Och vad kan det vara för tanke? Jag skulle säga att det är både och faktiskt. Cecilia, vill du ta vid dina erfarenheter? Ja. Du kommer ju ändå från dansen, ja, som barn och in i skådespeleriet. Ja, men jag skulle nog, alltså jag har ju på något sätt varit så himla intresserad av det här, så jag, när jag gick min masterutbildning som jag gjorde 2012-14, så var det faktiskt för att jag insåg att jag, när jag är på scen eller när jag, ja, i mig själv, så använder jag de här tre olika delarna egentligen, om man ska säga så att före och innan min master, så var det så att jag använder allt, men beroende på vem jag möter och jobbar med så får jag ibland bara använda vissa delar. Vilket jag tyckte då var nog faktiskt en irritation. Att jag kände så fort jag var inne lite mer på den fysiska och dans, mera baserade teater eller regissörform baserat, så var det som att den psykologiska teatern fick inte vara med, som jag tycker är väldigt roligt. Och ibland så var det tvärtom, att man nästan sagt, jag kommer ihåg att det var någon som sa, kan du slafsa till dig lite? Och så var det som att man fick någon bild av vad det var för slags teater den personen var ute efter. Och lite där så började jag jag blev väldigt intresserad av vad det var i mig själv som jag använde. Vilket gjorde också att jag undersökte det tillsammans med en dansare, en skådespelare, en musiker och en operasångare faktiskt. Fast det är inte alls inget fält som jag... och som var jätteintressant, för det blev så tydligt att vi prioriterade olika saker. Och då blev det också, för att göra den här historien lite kort nu, blev det också väldigt tydligt för mig att det fanns olika saker som både jag kunde jobba med och om jag jobbade med andra, språk jag kunde använda som tydliggjorde vad vi faktiskt sökte efter då. Eller, och vilket också har gjort att jag ibland tycker att det är väldigt roligt som skådespelare så där, att ja, men nu ska jag tänka lite dans, alltså istället för att tänka varför tittar jag där. En skådespelare, det är jätteroligt, men skådespelare frågar sig alltid varför. Man brukar skoja lite om det så här, att man kan inte säga till en skådespelare att du bara ska gå härifrån dit, för då kommer den säga varför det. Och så tycker ju, har man ju ofta jobbat också med regissör ibland, så tycker jag att det är lite jobbigt. Jag har haft den här meningen, jag har hört två stycken säga under mitt skådespelarliv, men psykologisera inte, bara gör. Och vilket är så här, det är ändå väldigt roligt jobb ju, som skådespelare, att hålla på och undersöka, som du håller på med då. Varför, och nej, och vad kan jag göra för bilder av att hålla på med det liksom? Och samtidigt så är det ju väldigt roligt att bara göra det också. Eller bara bestämma, så att man kan bestämma vad det är för slags, eller vad jag kan tycka att det är väldigt roligt att jobba med de här olika disciplinerna inom mig. Så. Eller till och med musikaliskt då, nu pratar vi dans och teater, men musiken sitter ihop med alla, alltså de här två. Och, alltså att man kan ju till exempel börja prata väldigt fort och samtidigt som jag ska göra, vara klar när jag gör det här. Och då blir det, säger det någonting, så kanske man får någon bild av det. Fast det är inte psykologiskt så jag kanske tänker, men det ger någonting annat. Så jag tycker att det är väldigt
roligt att laborera med detta. Mm. Mm. Ja. Du sa någonting där som jag kan hänga på lite. Mm. Du sa att frågar man en skådespelare eller ber man en skådespelare att gå en viss sträcka, så frågar man alltid varför det. Och det var väl det som jag blev så trött på när jag höll på med nästan i Slavska teatern. Mm. Som gjorde att jag sökte mig till den fysiska teatern. Där vi inte frågar. Alltså där man försöker hitta vägar att genom sin kropp komma åt innebörder som inte, alltså utan att gå liksom genvägen via hjärnan. Utan man hittar andra vägar att gå. Som sätter andra processer och andra innebörder i rörelse. Man upptäcker saker. Alltså kroppen vet saker som inte jag vet. Eller du. Eller och så vidare. Utan genom att arbeta med den fysiska teatern som skådespelare, så kunde jag gå in och liksom mera. Jag brukar säga att jag undersöker hela tiden när jag gör någonting. Alltså det är någonting som intresserar mig. En stor fråga eller tema eller bara något fenomen som jag vill komma åt. Och då är det liksom, jag använder min kropp för att undersöka vad kan det här vara? Vad kan det se ut? Vad är det för någonting som väcks när jag går in i det här med min kropp? Mm. Och det tycker jag är så oerhört starkt och lustfyllt. Jag vet inte riktigt hur det sorterar relation till teater och dans. Därför att ofta arbetar jag ju rörelsebaserat. Även om jag också arbetar textbaserat. Men då blir det ändå väldigt mycket. Då försöker jag undvika innebörden i texten. Alltså jag försöker strunta vad texten betyder. Jag arbetar musikaliskt med texten. Jag arbetar bara med att säga orden. Eller med att försöka låta bli och få bilder och sånt. Mm. Och efter ofta ett jättelångt och rätt tjatigt arbete så uppstår ju kroppsliga förnimmelser. Plötsligt så vet min kropp vad det här är frågan om. Utan att jag kan liksom kanske sätta ord på det först. Det kommer ju sen. Men då, aha, det är det här liksom. Men då måste jag ta bort så att säga hela min cerebrala process som är så snabb och som väldigt tidigt vill liksom säga, det är så här och det ska jag. Och så här, nej, jag ska inte det. Jag ska kolla vad det är liksom. Och det som är spännande med det här sättet tycker jag, som är ett extremt demokratiskt sätt att arbeta med teater tycker jag, just för att allas kroppar blir viktiga. Det, liksom, det spelar roll vem du är. För att det kommer att klinga olika i våra olika kroppar. Även om man kan se likheter såklart. Men det där upplevde jag. För jag kommer ihåg när jag sa den här stora händelsen. När jag plötsligt sa ett ord. För då upplevde jag lite tvärtom. Men då kommer jag från den liksom klassiska balletten. Väldigt också stark form. Och nu hade vi ju fridans och jazz. Och det var ju många olika former. Det var ändå olika former. Men så kommer jag ihåg när jag skulle säga en mening. Och så var det faktiskt att jag insåg att ingen sa det här som jag sa det. Alltså, så det var på något sätt friheten kom från andra hållet då för mig. Att det var, jag kan säga hej som ingen annan kan säga hej. Mm. Att det var faktiskt samma upplevelse fast inne. Mm. Fast på ett sätt lika i alla fall. Ja. För att om du arbetar med ord och text men kroppsbaserat så kommer du förbi. Alltså då slipper du ju så att säga lägga dina värderingar och analyser och betydelser och dina varför och dina intentioner i orden. Mm. Utan då blir det ju mera din kropp som talar. Du talar utifrån dina kroppserfarenheter. Ja, men det där tänker jag, Stanislavski säger du hela tiden, alltså han är så fysisk för mig. Ja, men det tänker du nu också att han är. Absolut. Ja, men för det är ju så här, ja, men du sa så här att Stanislavski och sen så tröttnade jag på det, men det är ju så här, han är ju så här, för det är så roligt tycker jag, varenda gång man jobbar med folk som inte håller på med det, och det så var det för mig också i början, så är det alltid så här, jag vet inte vad ska jag göra med mina händer? För att det är som att någonting bara, att man ska prata då helt plötsligt så blir man inte så här, och det är ju någonting som hände mig också när jag började. Och så förstår man ju vilket himla jobb det är att förkroppsliga orden liksom. Alltså, och det är ju Stanislavski superbra på att prata om. Ja, verkligen. Och Grotowski då, som jag ändå har också jobbat med och som Sören var utbildad i. Det är ju, han var ju utbildad hos Stanislavski. Så att jag menar, det är, men så som den Stanislavski-teatern såg ut i Göteborg på 70-talet. Inte hos alla och överallt. Men det var ju min liksom, bakgrund. Det var lite, man skulle vara på ett visst sätt. Så kan man säga. Och så skulle man, det var inte så kul.
Men Helena, nu har vi liksom fått höra, nu har vi fått höra skådespelarna. Ja. Men jag tänker, om vi nu liksom fortsätter att prata just det här med text också. Mm. För du är en dansare som har fått jobba med text. Och det fanns ju en period som jag upplevde att typ i varenda dansföreställning man gick och såg så ville man använda text och det skulle pratas text. Och då, hur upplever du som dansare då? Att du som jobbar med din kropp och känner dig fri, vad blir texten för dig? Och hur känner du att du tar in texten i ditt arbete? Alltså också, jag tror att liksom, svaret på frågan och en förlängning av det ni precis var inne på är också det här. Eller för mig så är det inte så himla stor... Alltså, om jag dansar med min kropp och gör rörelser, whatever det kan vara för rörelser, så använder jag ju samma kropp som också talar eller tänker eller har känslor. Så här, vad kommer först, känslan eller tanken? Pratar jag eller dansar jag? För mig tror jag att det handlar om att jag är närvarande i det jag gör. Så att om det är någon som hävdar att regi eller koreografi som hävdar att det behövs att man pratar, så testar jag det utifrån förutsättningen där vi är liksom, i den föreställningen. Så att jobba med text för mig är inte egentligen kanske någonting mer, utan det är någonting mer utifrån min kropp, men kanske inte ett extra lager, tror jag att jag tänker. Och desto tydligare så känner jag ju i dansföreställningar närmare. Jag tänkte att du skulle prata här och säga olika saker, så känner jag ju så tydligt att så här, verkligen, ska vi verkligen... Provar såklart, och då kanske för att motivera varför, om X hävdar att här ska vi prata, för att motivera det så kanske jag, för jag också mycket av de här liksom teatrala idéerna, det är ju hemlisar jag håller på med, det är ingenting jag säger, men att jag då får liksom i hemlighet bygga upp något för att faktiskt se om det passar det här, jag vet inte. Så det hör liksom till kroppen, tror jag, att jag pratar, det hör till min kropp. För att jag formulerar mig här uppe och så liksom, inte vet jag, stämbanden är ju en muskel precis som ett ben. Har jag svarat på frågan? Ja, det tycker jag, absolut. Ja, men det är väl det som är lite spännande med att jag har kanske insett inför det här samtalet, att, eller inför de här samtalen, att det finns ju inga rätt eller fel i det här. Och det är ju det som är så spännande då att få höra er. Och att då bli inspirerad och få, att vi får fördjupa oss här. Mm. För en fortsättning på det där, varför då och så vidare. Att så här, i min värld så här, kan vi inte bara prova? Måste vi problematisera varför jag ska gå härifrån dit? Då? Vi går ju hela dagarna, måste vi, då finns det ingen motivation mer än att jag ska till Ica. Liksom. Jag tycker att det där är ett väldigt roligt jobb. Mm. Så ibland kan jag tycka att det är synd att det också inte, att, för jag vet att det finns en väldigt, så här, lite skådespelare är ju lite jobbiga, va. Men för någonstans så är ju det där så här, det är ju så man bygger karaktären. Så har du, vet du att du ska gå dit, har du börjat bygga liksom någonting. Så att, jag brukar säga så här, jag är inte klar med min karaktär för att den har gått på toaletten liksom. För att man vill göra en sån helgjuten bild av liksom, och det är ett väldigt kul arbete. Så ibland, bara man vet att ibland behöver man inte göra det, men ibland kan man göra det också, kan prova från det hållet också. Det är en färgläggning. Det ska man ju också, man kan ju arbeta med det här skapandet av sin så här, hela rollfigur eller vad det är. Så kan man ju också bestämma sig för att här pyser jag hår på den och blir någonting annat. Och så går jag tillbaka till det sen. Men då ska jag gå, alltså den här, att använda sig av att vi är skådespelare eller dansare eller vad man är med skådespelare. Man kan glida emellan. Eller hur? Så fruktansvärt roligt. Plötsligt ska jag bara bestämma mig för att jag böjer mig ner och kliar mig på knä. Mm. Kanske bara som jag och Fida liksom. Mm. Och alla, ja, det kan ju vara det momentet som man kommer ihåg nästan när man har gått därifrån. Alltså det där som läcker. Som på något sätt bryter den här överenskommelsen som en publik, eller tyvärr. Tack och lov kanske jag ska säga, ofta är väldigt smart. De läser väldigt snabbt vad det är man har byggt upp. Mm. Och att det är skojigt att ställa till det för sig, om ni förstår vad jag menar. Mm. Att liksom hitta de här öppningarna och osäkra hela bygget. Men för det måste man ju ha ett bygge. Man kan ju inte bara... Annars så blir det ju inget osäkra. Liksom. Som en följdfråga till det här då. Skulle man kunna säga att ni har ni
en egen process som ni alltid jobbar med, eller ser processerna olika ut? Ska vi börja med dig, Cissi? Nu tar vi mitten. Ja, de ser nog alltid olika ut. Alltså faktiskt. Och sen ser de också, sen det här tycker jag är lite det som Fia är inne på. Det här när man, men också, det kan ju vara, eller så bestämmer man sig för att inte säga, men det här gå emellan, hitta det där lilla, göra det roligt för sig själv. Alltså det håller vi, det alla, när jag håller på med min master, det alla hade lika i sina discipliner, det är att vi vill vara närvarande. Vi vill vara här och nu. Och det hittar man ju massa olika sätt för. Så när man väl spelar någonting, då tycker jag att det är väldigt roligt att hålla på och hitta. Så det kan vara någon gammal metod jag plötsligt jag får från scenskolan som är med undertexter eller någonting. Så kan jag bara mata mig själv med det. Jag tycker att det är lite roligt att göra någon föreställning. Och nu ska jag säga den här meningen samtidigt som jag säger vad fan glor på. Så men jag säger det så här. Alltså bara för att göra det roligt för mig själv så hittar man olika. Och det kan till exempel vara, nu ska jag göra så här då som vi gjorde. Fast i den här rollen inte har gjort så förut. För då kastar jag mig ut till ett nytt nu. Så det tror jag är de flesta. Alltså, därför ser processerna väldigt olika ut och spelperioderna. Det är väl det som är kul. Mm. Ja. Helena, har du också nya nun? Ja, absolut. Jag skulle också säga att det är jätteolika. Mm. Baserat på precis att det ska vara kul för en själv. Och det är ett sätt att också lära känna koreografen eller regissören. Eller lära känna vad vi ska göra. Eller koreografer som inte kanske har en så tydlig... Man har ett tema men inte en föreställning. Det här ska vi berätta, utan det tar vi reda på för att vi gör det. Och då tänker jag verkligen liksom att processen får vara här och nu och så bara prova hejvilt olika saker. Och så märker man lite vad, jaha, det där gillar du, okej, då börjar man styra sig lite. Och så märker man när personen säger ja, jaha, okej, det är de grejerna. Och så kanske man kliar sig på knät ibland för att testa liksom. Så ja, nya nu, hela tiden. Olika processer. Jag kan tycka att på ett sätt att jag gör rätt så lika. Inte alltid. Men på något sätt så, men att det här lika består mer i att man har en verktygslåda som man öppnar upp. Och på något sätt att man har den här dialogen med sina medarbetare och så att säga ge varandra uppgifter. Och att man går in och arbetar, att man sätts ner och samtalar och försöker se om det eller det eller liksom så här, och samlar och går vidare utifrån det. Det tycker jag på ett sätt är rätt så lika i nästan allt jag gör. Men jag har en dokumentär bit i hela mitt varande som också går ut på att jag ibland undersöker mycket saker som är i verkligheten. Jag arbetar med intervjuer och jag gjorde ju också en master. Och då gjorde jag den om min egen historia och om mina mammors historia. Så att, och där blir det ju ett väldigt letande. Och man håller på med fotografier och man försöker hitta gamla brev och ja, lite sådär. Så det är på ett sätt en slags, men det är mer liksom en slags research-ingång då. Jag brukar tänka att jag har en hage så här. Och där stoppar jag allting. Och så får man liksom gilla läget att det spretar och att man inte riktigt vet vad det ska bli. I ett visst skede. Men så småningom så lägger det sig ut rätta liksom. Och så får visst åka bort och annat får bli mer. Om vi går liksom andra vägen nu. Nu har ni liksom berättat att era processer är så här. Och ni liksom, när ni då jobbar med regissörer och koreografer, vad önskar ni er? Alltså vad känner ni i de processerna ger er en bra kommunikation? Alltså vad söker ni och vill ni ha för bra kommunikation med de regissörer och koreografer ni jobbar med? För att de här processerna, för att det här ska liksom få leva. Ska vi börja med Helena? Jag tror att för min del så handlar det nog att om det skapas, om jag förstår din fråga rätt, att lika öppen som jag alltid vill vara inför en ny process av en föreställning. Att öppenheten är ömsesidig och att det finns liksom en tillit om att vi ska göra det här tillsammans. Och jag
att följa en liksom en vision är för mig också en väldigt sådär, det skapar bra möjligheter till att kunna kommunicera och försöka förstå varandra. Att det finns en tydlig vision om att jag tänker att vi ska, för då förstår jag lite hur jag ska, för då kan jag på en gång kasta bort vissa verktyg. Då kommer jag inte behöva använda de här, fast jag kanske gör det ibland. Mest för att typ, nej nu är jag tråkigt så nu kliar jag mig på knät. Liksom att det är lustfyllt och öppet och ömsesidigt, liksom lekfullt i en tydlig riktning som ändå regi eller koreografi har. Jag tänker så här, men för mig är det inte så viktigt att det blir, men det är någonting som vi kan börja med någon himla hage liksom. Är det gräs, hur stor ungefär typ? Om jag bara hänger på igen då. För att det är ju, man längtar efter en nyfikenhet från personens sida som man ska jobba med. Att det finns ett intresse för det jag kan göra eller för det jag kan bidra med. Och att uppleva att man faktiskt får det förtroendet att, liksom, att jobba på det sättet, att man kan bidra med saker. Och att det blir på något sätt sett och omhändertaget. Sen kanske man väljer bort saker, så det är inte det. Men just precis det här med nyfikenhet och på något sätt en slags upplevelse av att vi gör det här tillsammans. Att man får ett förtroende att ingå i skapandet. Det tycker jag är maxat. Cecilia. Ja, jag vet inte om jag har något att tillägga, men precis. Och det är också viktigt om det nu inte är en sån process, att man har väldigt klart tydligt för sig att det inte är det då. Mm. Alltså, men det sa ju du, att det är en tydlig, att vi vet vad det är för båt vi är på. Mm. Det värsta är, om man ska säga det, det är så här skendemokratiska processer. Det har jag väldigt svårt för. Att man säger att nu ska vi alla vara med här, men det är så här egentligen. Mm. Det, för då är det som att man låtsas, man slänger ut sitt hjärta, men det blir lite på, vad säger man, pärlor för svin? Nej. Nej, men hälleberget liksom bara försvinner. Ja, nej, ja precis. Ja. Så att, är det inte det så är det väldigt skönt att veta vad det är för vilken språkbåt man är på. Mm. Ja, vad som förväntas av en. Ja. Du ska göra det här, ja. Okej. Okay. Fine. Då man göra det. Ja. Men det är någonting, ursäkta mig. Det är någonting med det här att på något sätt få lov också arbeta, vare sig man arbetar så att säga, på eget uppdrag eller i någon annans produktion, att få lov att få med sig saker som inte är så givna. Om ni förstår vad jag menar. Alltså just att få lov att rota i de här, att också hitta kanske en rytm som kanske är helt, att helt enkelt arbeta med andra lager i sig på något sätt. Som inte bara precis är det här som är det som man går till först. Det är att få vara med i en sån process. Där liksom också de här liksom lagren som har att göra med livsgemensamt brukar jag säga ibland. Alltså det som vi allt levande har tillsammans. Som rytm, andning. Som liksom, ja, samtidigt som det här sociala, hela överenskommelsen med rummet och med åskådarna och så. Att få liksom använda hela paletten. Men det är personligt om det är tydligt. Så man vet vad det andra är. Ja, precis. För om det är så här, det ska en föreställning. Okej. Okay. Ja, ja. Okay. Hur börjar man? Men om man har någon stig så kan man hoppa lite. Ja. Med det andra. Men om vi fortsätter lite på det här och så tänker jag så här, för att både skådespelare och dansare, ni får ju också ibland förhålla er till väldigt starka, och vi kan se det som begränsningar, eller så gör ni inte det. Men jag tänker som för en dansare kan ju det vara en otroligt satt koreografi. Eller för en skådespelare så kan det vara en text som är liksom, ja, men det här är en Shakespeare-text och den måste absolut göras på det här sättet. Och liksom, kan ni i det och i en dansteater, om vi nu pratar liksom det fysiska och liksom teatern ihop, hur handskas ni med det? Hur ser ni på det? Om man gör det här ihop? Ja, precis. Aha. Vi säger, nu har vi ska göra en
Ni ska, det är en väldigt fysisk Shakespeare. Det vill säga att ni ska förhålla er med kroppen, ni ska förhålla er till texten. Men texten är väldigt satt. Men det är ju en underbar uppgift. Det är ju roligt. Lätt fantastiskt. Var någonstans gör man det? Ja, jag skulle säga det. Nej, men för att det är ju just att i de här bundna texterna ofta, att hitta de här utrymmena som öppnar upp för andra uttryck och för andra, men ändå inte tappa liksom själva texten. Det är ju mycket av det som är vansinnigt roligt och spännande. Och se, hur långt kan jag dra det här? Vart är det möjligt att gå utan att den liksom går sönder, texten, eller faller i bitar eller så. Men ofta så är det ju, det går ju att göra så oerhört mycket mer än vad man tror med en text. Det är ju skitkul helt enkelt. Jag är rätt förtjust i just bundna texter, för att de är sånt motstånd. Men det fanns ju så här alltid, nu blir jag påminn så här, att det också är något så här, man pratar lite så här, det som kommer in, nej, jag vet inte vad jag säger, men det som är, om ett exempel, om jag jobbar med en text eller en stark form eller kanske steg och så här, så omsätter man dem och sen fyller du i. Alltså det som man lär sig ett stycke, om exempel, ibland sitter jag ju bara och matar text hemma, då sitter man ju inte alltid och bara alltså, det är ju bara så här, det är som noter. Tar musiken då. Tragglar. Ja, man tragglar liksom. Och det är också det, ibland så är det ju skapandet, ibland så börjar ju det ifrån att en regissör vill ha din egen rörelse, och då börjar det ju därifrån. Eller så börjar det ifrån att du tragglade och sen så omgör du det till ditt. Så brukar man ju säga. Och då fanns ju ofta en sån diskussion när jag gick på scenskolan, inifrån ut eller utifrån in sig. Som är ju ganska rolig att laborera med också, helt enkelt. Men jag tänker utifrån så här koreografi, om det är de här stegen ska vi göra, basta. Ja, jag skulle också säga att det är ganska kul. Alltså, jaha. Okej, hur ska jag göra det roligt? Alltså, om jag tycker att det är inte så kul steg, hur kan jag göra det kul för mig själv? Och sen tänker jag också där laborerandet är, särskilt om man är flera. Och också koreografen. Alltså vi ser ju alla olika ut och olika proportioner. Att också försöka, tills koreografen säger ja, hur ska jag ta mig dit? För vi är alla olika. Jag måste nog tänka helt olika. Då blir det mer en slags problemlösning i att hur ska jag få det att bli, se ut som den vill. Och då är det arbetet med att lösa problemet typ. Att en begränsning kan jag tycka är ganska kul. Alltså ja, gör det här för nu får du inte skrika. Okej, men jag får använda alla andra grepp. Eller här får du inte, eller inte så mycket så. Okej, då kan man. Det är också lite så här grilla konst att också försöka smyga in sig själv i det, för att det oftast hjälper en också alltså lösa det. Och sen kan man ju ibland få igenom saker även om det är så här, men nu ska vi göra exakt den här koreografin. Ja, fast så lyckas man ändå. Jag vet inte. Det är någonting med det här tragglandet tycker jag, som ni nämner. Vare sig det är med en text eller med en rörelsesekvens, att när man håller på med den förr eller senare så händer ju någonting. Och det uppstår saker. Och det, liksom, och det där kan man ju då hitta och se också vart man kan ta. För steg ett med det där är ju oftast att börja med att bara komma ihåg det. Eller hur? Och vägen dit gör ju att man hittar en massa andra saker. Kanske hitta på metoder för att komma ihåg. Så kan jag använda. Mm. Alltså ska jag gå dit och så gör de här armarna, sen går jag dit. Och sen så går jag alltid fel. Okej, då går jag dit, sen går jag dit. Och så kanske jag hittar på, så här är det på en gata hemma i Härnösand där jag föddes. För att hitta till Emma. Okej, böte, så går man så. Mm. Alltså bara för att komma ihåg att jag ska till vänster. För att jag inte gör det 8 gånger, så får jag hitta på något. Okej, ja, då är den historien. Och så blir det ett sätt att komma ihåg. Liksom. Metaforiskt. Ibland kan jag bli avundsjuk på dansare. Just för att jag kan tycka att de inte, men några kollegor som jag har som mera är dansare, jag kan tycka att de har sånt rent uttryck ibland, att de inte lägger på allt det där som vi väldigt lätt gör, vi liksom
det blir så mycket på något sätt. Man får så mycket fantasi och allt ska. På något sätt, alltså jag kan verkligen liksom vara avundsjuk på det där när du säger det här. Men jag kan bara tänka att jag går dit och så står jag där och sen ska jag till Emma så går jag dit. Varför gör du inte bara så då? Jo, men jag övar mig i att göra så. Men för mig är det ett arbete. Att släppa allt det andra som jag är, som jag är skolad att göra då, eller som jag kanske ofta gör. Men jag har övat mig verkligen och försöker. Men det är en liten följdfråga då på det, för det var också en sak som jag har funderat över inför det här samtalet. Och det är ju det här att det har ju också blivit, lika väl som många dansare har fått mera text, så har ju också skådespelare fått mer och mer rörelse och koreografi. Hur upplever ni det? För ibland är ju rörelsen kanske fri, men ibland så vet jag ju också att skådespelare verkligen får lära sig koreografi. Hur ser ni på det som skådespelare? Hur ser du? Nu är du ju van dansare, så du kanske Nej, men det är ju roligt såklart. Men däremot tycker jag att det är, jag har ju också varit med och skapat och varit med i föreställningar som inte har några ord alls. Jag sett det ju som vi pratade om från början. Det är ju inte så att bara för att du gör en teaterföreställning. Vad vi nu ska kalla det för. Men så är det ju inte sagt att det måste vara ord i, eller att det måste, det är ju men däremot så tror jag fortfarande att det är så, och det här kan jag ju bara prata för mig själv, att mitt största intresse, sen om det är en vana eller, men det tror jag inte, det undersökte jag mycket då, för min master heter just en skådespelare i scenkonsten, och du presenterade ju också som skådespel, för att jag märker ju att det är faktiskt det som jag tycker är roligt, det som jag själv då definierar som är skådespel. Mm. Det är som att det ändå alltid är det, att jag omringade med liksom, att jag måste fråga alla frågorna så mycket så att jag har hela världen liksom, att det ändå är det jag tycker är kul då. Mm. Så även om man gör en tyst föreställning som den här då, Det röda trädet, som jag också var under min master som jag gjorde, den var ju helt tyst. Jo, jag var utanför scenen och skrek hallå någon gång, men annars var den tyst. Och det var ju ändå så att jag, för att sammanföra den för mig själv, så var det ju till slut att skapa historien i mig själv och det psykologiska skeendet, så att det på något sätt var så förankrat i mig. Mm. För att det ger mig frihet liksom. Mm. Ja. Fia, har du någonsin fått blivit satt i en satt koreografi? Ja. Ja. Ja, det har varit alltså det är ju traggligt, men det går kan man säga. Jag tycker att det är härligt att röra mig, men jag är inte så snabb på att sätta en koreografi, det är jag inte, utan jag får slita. Men jag tycker att det är rätt kul. Just för att jag också vet att när jag har satt det, så det är då jag kan börja lyssna till vad det är, vad som uppstår, vad som händer, vad som kommer ut av det på något sätt. Men det är ett rätt hårt arbete. Jag har rätt lätt för att lära mig text å andra sidan, men i alla fall. Men det är där att räkna också som dansare är så bra på. Ja, men det. Ja, men det, eller att höra, alltså det är alla, för det då när jag har varit inne och koreograferat då också, så inser jag sig, gud, just hur vana ni är att ha, ni vet att när den står bredvid då, eller när, alltså det är så många sådana överenskommelser som finns hos er som är inte skådespelare i första hand har. Ja, men det tänker jag är liksom det, när du pratade tidigare om musiken. Mm. Alltså lyssna till musiken i det som händer. Mm. Som jag tycker är absolut lika relevant i liksom en ren teaterpjäs. Att när du kommer till mig där bakom och jag känner att du står där, då märker jag att det kommer en häst eller vad fan det kan vara. Att hitta rytmen och musiken i det man gör. Det behöver inte nödvändigt svara och räkna till 8 om och om igen. Liksom. Eller vad det kan vara för taktart. Ja, men det är väl hela tiden där också med att utvidga sin yrkesroll. För jag tänker att mycket av var ett tillfälle när jag jobbade just med en koreografera bit. Det som var svåra var ju nästan min egen liksom upphetsning inför att jävlar, jag ska klara en koreografi. Liksom. Mm. Så att jag blev spänd och tyckte att det var liksom jobbigt mentalt. Men sen var det inte så himla knepigt när man väl kom in i det. Liksom.
Men jag håller helt med om det här, för att det här fysiska, det organiska, det är ju där, vare sig du jobbar med rörelse eller med ord eller med vad du än gör liksom. Så, och därmed ge och ta impulser. Men det kanske är olika. Nej, det tror jag. Mm. Så är det ju. Men det är ju det där, alltså, det är ju något så här skillnad på, eller det kan ju uppstår någonting från impulser och sen så hittar vi mönstret. Men att sätta en, återigen då, utifrån in och inifrån ut. Och då när vi har hittat det, då kan vi börja laborera och sätta ihop det. Så här. Men det kommer ju ändå från, men om man ska göra en koreografi, det tror jag att vi inte har lika bra, eller liksom skådespelare inte har. Det är lite som att man kan noter liksom. Mm. Fast det. Men det är en liten följdfråga i det, för jag tror också det är så här att ni tre kanske, ni är ju nyfikna på det här, ni är öppna för det här, ni liksom utforskar det här, ni har gjort master. Men jag tänker, hur är det, är alla dansare och skådespelare som ni är? Nej. Tack och lov. Alla har sin egen, vi skulle säga. Alla är väl sig. Liksom. Men jag tror också alla har så olika verktyg som har passat den och som man har samlat ihop. Och olika liksom, intresse för annat. Och olika intentioner. Vad, man är, vad tycker man är kul. Ja, liksom. Och varför gör man det här överhuvudtaget, tänker jag. Mm. Och sen också mycket, tänker jag, förebilder eller sånt man har känt att man har inspirerats av som har gjort att vi sitter just här. Mm. Eller man står på, vilken scen man nu står på. Mm. Vad har man liksom, vad var det som man, vad har man själv upplevt som gjorde att det fångade ens intresse för att faktiskt utforska det själv. Mm. Det präglar nog ens metod eller intresse och sätt mycket, tror jag i alla fall. Mm. Men jag märkte när jag har reflekterat i liksom mitt konstnärskap då, så har jag upptäckt att jag kan ju skala ner liksom mina intressen och mina metoder till när jag var barn, alltså typ 4-5-åring, där någonstans fanns ett intresse för vad är det som uppstår när jag får på mig de här skorna som är luddiga, så alltså, hela den här liksom förvandlingen som man på något sätt kan genomgå genom väldigt enkla saker som man gör eller har eller sätter sig i liksom. Så att jag kan tycka att det är på något sätt ett helt liv som man väver in i sin. Så det är klart att alla är olika, tänker jag. Mm. Och man kan olika saker. Mm. Som tur är. Ja, faktiskt. Ja, verkligen. Ja. Ni har ju alla liksom gått utbildningar och har liksom metoder också med er från era utbildningar och erfarenheter. Är det liksom någonting som ni saknar från den tiden, från den perioden, någonting som ni hade önskat att ni hade liksom fått med er eller fått liksom utforska redan då eller fått uppleva? Hade ni velat haft mer koreografi på teater, på skådespelarutbildningarna? Hade det varit roligt med mycket textarbete och Nej, men jag vet inte, liksom, men det vill jag också i så här, ja, men det var den här utbildningen jag sökte mig till som jag också tackar jag till att gå på, och då är det någon som har liksom tänkt ut att det är det här de ska göra, och då liksom köper jag det så här, ja, men nu är det det här vi gör, och att då utforskar jag i det, och känner jag att jag har saknat något så har jag också, tror jag, utforskat det. Antingen i hemlighet eller sagt, kan jag också få vara med på stepplektionerna? Mm. Eller, alltså, att det... Det är ju svårt att veta vad man saknar eftersom att man inte vet vad det är. Alltså, en saknad finns det om något som inte finns. Gud vad filosofiska jag har varit. Men att så här, jag hade velat haft... Ja, det är klart att det finns ju hur mycket som helst som jag hade velat haft, den och den läraren eller liksom. Mm. Men det var det där som gjorde till mig till den jag är nu. Och jag har sökt och varit nyfiken utanför skolan eller i skolan. Så jag har svårt att sätta... Plus att det är passerat, jag kan inte göra något åt det liksom. Mm. Jag tycker också att
jag håller med. Liksom, jag visste att ja, det är det här jag kommer att få. I vissa fall fick jag mycket mer än vad jag trodde och föreställde mig. Så att jag var väldigt glad för det. Men sen, jag i ett visst mått så saknade jag textarbete. Men då gick jag ett år på teaterskolan i Malmö. Och hade bland annat en lärare som heter Frau Zilmer. En legendarisk sån här östtysk lärare, Brecht-person. Hon var fantastisk. Och hon hade mig att sitta och läsa högt hemma nyheterna och dramatiska texter som om de vore nyheterna. Och så där, så att jag fick mig en sån duvning under det här året. Mm. Så jag tänker att man söker väl det man känner att man behöver. Mm. Och det är olika perioder. När jag började jobba med Sverre Larsson, då var det en sån befrielse att bara få lov att vara i sin kropp. Mm. Så jag var så lycklig att få slippa alla ord. men ja, det kom en annan tid liksom. Mm. Så jag håller med där. Det är nog man söker sin. Jag kan inte heller säga att jag sa. Jag var också så här, jag var så himla glad att gå till teater. Jag gick i teaterhögskolan i Luleå. Det var första året på årskullen där. Och vi fick ju världens smörgåsbord där uppe. Alltså, nu ska vi prova allt på den här klassen. Och vissa i min klass ville ju gärna ha en metod. Men vi fick liksom 25-30 metoder liksom. Passade mig. Det var sån frihet från den världen jag kom ifrån då. Så var det ja, att väldigt mycket. Jag har fortfarande så här, mycket som jag duttar ifrån från den tiden. Som det där, ja, nu kan jag använda mig lite av det där. Ja. Mm. Så där. Men det man har saknat har man ju sökt sig till. Mm. Jag sökte min master var det för att jag faktiskt blev helt less helt plötsligt på allt. Mm. Så då behövde jag ju föda mig med annat. Mm. Ja, och när jag sökte min master så var det ju för att jag stod i ett slags trauma nästan. Som var ett barndomstrauma men som jag på något sätt fick i knät igen och bara fick bestämma mig. Ska jag göra det här eller ska jag inte göra det här? Ska jag alltså göra teater av det här eller ska jag inte göra det? Och när jag sa ja så kände jag att jag, då måste jag ha någonting. Jag måste ha ett rum där jag kan pröva saker. Hur kan man tala om de här sakerna på ett sätt som gör att man kan ta dem till sig liksom? Hur kan man, ja. Så, det är ett väldigt bra rum, de där rummen som man kan få senare i livet. Mm. Och fylla på. Ja, det är väldigt roligt att gå in i laboratoriet igen. Mm. När man inte har varit där ett tag. Ja. Det måste man göra faktiskt, till och från. Mm. Eller jag. Och ja, jag också. Mm. Ja. Ja, det, och jag, utifrån dansen tycker jag det är lite intressant eftersom dansutbildningarna är, då är man ganska ung också. Så att man, det är inte alltid att man har ja, men också hittat sig själv och sitt eget konstnärskap och börjat förstå vad det är man liksom, vart vill man utveckla det och vart vill man gå. Mm. Och också i en scenkonstvärld som också hela tiden förändras lite grann och hamnar i sina trender. Och jag tänker, om vi tittar på dansteater ur ett historiskt perspektiv. Du har pratat lite om Sören Larsson, Fia. Du nämnde Ulf Gadd. Men för er, om vi tittar tillbaka i tiden, vad liksom är era, vad, har ni några sån här... Pina Bausch. Ja, men det som är du inte hon så känns så här, det är väl hon som har skapat den, det är, men det är det ju säkert inte, men så känns det för mig. Dansteater, det heter den, Wuppertal. Ja, det är... Eller har dansteater alltid funnits? Men, ja, det har det väl. Eller hur vet jag det? Mm-hmm. Ja, har du... Nej, men så här, utifrån mig så har jag alltid upplevt som att dansteater, eller vad det nu kallas, ja, det har funnits. För, att det för mig så har jag liksom, i min uppväxt sett olika typer av dans. Sen, och nu om jag ser tillbaka så, så ser jag ju då att det som jag gick tillbaka till och tittade på och sen blev väldigt inspirerad av var ju det vilka då i det här rummet kan kalla för dansteater. Alltså typ Birgit Kullberg och Mats Ek och liksom den typen av dans som för mig är dansteater. Men frågar man någon annan så säger de väl att det är dans.
kanske, eller teater. Mm. Alltså, mm. Det är väl också det här, eller liksom vad man själv, jag påstår att det är det. För att det är så som jag ser på det. Mm. Men om jag liksom ska formulera något, liksom en genre på det. Jag tänker att det man tycker att man ser, det är för den som ser, det är upp till betraktaren att. Sen är det ju väldigt farligt det här med liksom labla saker eller sätta liksom ett namn på grejer. Det kan ju skapa väldigt mycket ilska. Mm. För mig det här med Pina Bausch, så var det mycket att hon ju på något sätt kombinerar dansen som rörelse och kanske bas med att de som dansar, deras emotioner och personer får lov att ta plats. Och det för mig är då teater, kanske är det bra teater, får man ju tillägga då. Mm. För att man har ju sett förskräckligt mycket tråkig teater i sin dag också. Och kanske tråkig dans. Men jag tänker, för mig är det också så här, jag intresserar mig för grekerna. För det antika dramat, så här, för att jag... Ja, jag vet inte, men det är för långt tänker jag gå in på. Men jag tycker det är så spännande med de här stora på liv och död. Liksom. Och ett samhälle som liksom, inte alls är så här gulligt som vi är vana att tycka att samhällena är när man bor i Sverige och så. Utan som är liksom jobbiga samhällen med jobbiga regler. Och liksom som utsätter människor för massa skit. Och då har man antikens Grekland och kan gå till. Och det var ju naturligtvis massa århundrade och vad vet jag, men lite vet jag, för jag åkte i alla fall iväg till Cypern ett tag och var med på några sådana här internationella, ITI hade någon sån med just grekisk drama nere på Cypern. Så man kunde gå workshop och det kom folk från hela Europa också, ja, några andra ställen och arbetade med de här frågorna. Och då tror man ju att det har ändå funnits väldigt mycket rörelse i de här dramerna. Och ofta så kunde det nästan börja som en slags talan eller en dansande kör. Och man vet inte om de sjöng eller om de talade eller vad de liksom. Men visst 17, det måste ju vara urgammalt tänker jag. Mm. Liksom lika gammalt som människan själv på något sätt. Mm. Men då kanske man inte separerade det helt enkelt. Nej. På ett sätt det kanske är det som är... Ja. Men det kanske kallades teater fast det var... Fast det var dans. Ja, det var allt. Liksom. Ja, det var allt. Ja, när men jag tänker dans, ofta det här liksom. Världs... Ja. Alltså, när man ser de här indiska och allt. Det är ju liksom, det kallas ju teater, men de dansar ju liksom. Ja. Så det... Mm. Ska vi inte sitta och prata om saker som vi inte kan så mycket, men det är nej, liksom... Det är men jag tror nog det. Att det kanske har, det har nog suttit ihop med det. Alltså, du kan ju nästan inte jobba med mask heller utan att... Men också alla gamla balletter som är liksom historier om Törnrosa, allt möjligt. Mm. Som också har gjorts som teaterpjäser som görs som balletter. Men det är ju... Och där man kanske också använde berättandet. Och då gjorde man ju nästan mim. Ja. Och hade ju vissa saker med sina händer. Där man liksom, nu ska jag berätta att den här är kär i den här. Och då gör vi de här rörelserna för det. Eller den här ska gifta sig med den här. Och då gör vi de här rörelserna. Det var ju liksom den formen, ballettformens sätt att berätta historien. Dansteater. Mm. Ja, men jag tänker nu, alltså bara, jag jobbade ju på Folkteatern i Gävle i några år. Och då var jag ju från Peking och från Baitao, det kallas ju teater. Liksom. Men han var ju cirkusartist för mig nästan. Men det var, liksom, det var ju teatern och den är ju jättegamla anor. Mm. Ja, det är ju spännande. Mm. Men en avslutande fråga då innan vi släpper in våra chattfrågor. Mm. Hade varit trevligt att kunna säga panelfrågor, men det får bli chattfrågor i det här fallet. Ja, utifrån nu det här samtalet vi har haft nu, vill ni kalla det här för dansteater? Eller finns det andra ord? Eller vad skulle ni benämna? Eller är det här vi alla håller på med? Eller? Ja, vad säger ni? Är det dansteater? Eller är det teaterdans? Eller är det fysisk teater? Eller? Det är olika. Men, alltså, men du sa ju så här. Men du,
Alltså, det är väldigt roligt att hitta på nya språk, tycker jag. Så man får väl kalla det om man känner att man tycker att det är. Sen tycker jag att folk utifrån är så bra på att labla det ändå, liksom. Så kan väl det få vara så då. Mm. Men jag tycker att nu har vi ju ingenting som vi tittar på som vi kan säga ja, det är det, eller nej, det är det inte. Men det finns ju alla sorter. Sen kanske teatrarna då vill kalla det för dansteater för att publiken ska veta vad det är de får, möjligtvis. Mm. Men det är ju jätteroligt att komma på nya ord för det man ska göra. Men jag kan tänka så, eftersom jag definitivt inte definierar mig som dansare, så skulle jag har aldrig sagt att jag gör dansteater. Men däremot är det ju väldigt mycket rörelse i det jag gör. Mm. Inte alltid, men ofta. Och då kallar inte jag det för dansteater, utan jag kallar det för fysisk teater. Mm. Och det har lite att göra med att det inte är koreograferat. Mm. Alltså det finns inte några särskilda, liksom, ja, som jag skulle kalla för koreograferade rörelser. Utan det är ju mycket friare. Mm. Bygger på andra parametrar, liksom. Mm. Så fri dansteater, när jag skojar. Nej, men det var ju faktiskt den föreställningen jag pratade om, Röda trädet. Det satt ju faktiskt en panel då, kom ihåg. Just för att det kom så mycket definitioner vad de kallade den där föreställningen. Det var ju någon som kallade det för materialperformance. Det var ju så här roligt ord också. Det hade jag aldrig hört förut. Och det kom massa olika ord. Och sen var det i den där panelen, så var det en tjej som blev jätteirriterad. Jag förstår inte, det är ju meme. Det här har gjorts 1000 gånger, det är meme. Och det var liksom, och så var det för henne. Och jag har ju aldrig känt att jag hållit på med det som jag... Jag kan inte säga att jag kan meme. Men så uppfattades det. Så att det är ju spännande. Mm. Det viktigaste tycker jag är att man i så fall benämner, fast utan värdering. Att man inte benämner det för att det ska värderas som någonting. Mm. Att det finns ju kanske, eller uppenbarligen så finns det ju ett värde att benämna det för publikens skull. Så att de vet vad det är för biljett de köper. Mm. Om man vill själv, för att man ska presentera sig kort i såna här paneler, ha ett begrepp på sig själv, så kan det vara bra att säga att man är dansteater. Utövare, eller vad säger man då? Människa. Dansteatermänniska. Det tycker jag är det viktigaste. Att inte det värderas. Alltså att man säger att det här är inte teater, utan det är inte riktigt teater, som är bra teater, det är dansteater. Som att det ska värderas som sämre. Eller det här är inte dans, utan det är dansteater, det är lite mer. Alltså att det inte är så. Utan det man tycker att man känner sig bekväm med att det är. Kör, alltså, men det är ju jag tycker inte att det är så, liksom, det är inte så noga. Det är ju roligt det där med språk, som du sa, men nu lite dokumentärt och sen går man in och sen så är det här väldigt realism, men jag håller på lite så här, då gör jag lite dans. Alltså, beroende på vad du själv vill kalla det du behöver, kalla det du håller på med, så är det ju... Men ena produktionen är det mesta, ja. Jag tycker det var asbefriande när det här begreppet scenkonst uppfanns. Mm. Alltså, för då är det som att det konstnärliga vi sätter på en scen. Mm. Då tycker jag att allt infaller där. Scenkonst. Mm. Superbra ord. Mm. Fint, hörni. Jätteintressant. Ja, Samuel, nu ska vi släppa in lite chattfrågor. Vi har i alla fall en fråga. Oj. Panelen tänker om publiken, hur påverkas relationen tilltalet till den beroende på om man spelar teaterrelaterade eller dansanta eller dansteater föreställningar? Ska jag upprepa frågan lite grann sammanfattningsvis, men kommunikationen med publiken utifrån dans, teater, just om ni upplever att kommunikationen, tilltalet till publiken. Vem vill börja? Fia? Ja, alltså det är ju det här med att hitta en överenskommelse, tänker jag, i rummet. Alltså att hitta den med publiken så att de förstår att det är så här det kommer att vara eller bli. Och att utifrån den kunna då göra olika avstickare.
Jag har lite, alltså jag tänker nästan alltid när jag gör saker att det är viktigt att fästa dem så att säga i någonting som vi kan förstå, som går att läsa publikt då. Men jag kan inte riktigt svara på om det är någon skillnad mellan teater och dans där, utan jag tänker att jag tror att det viktiga är att man hittar de här punkterna av överenskommelse. Som kanske snarare, i mitt fall i alla fall, eftersom jag mest arbetar med teater, har att göra med innebörder. Att förstår du vad det här är? Liksom. Mm. Jag återkommer nog till det där med närvaro där också. Alltså jag blev också så här, är det olika? Nej. Alltså överenskommelser, alltså, om det nu också är så att alla ändå söker efter det där nuet, så är det ju det man vill ska uppstå, hur man än, det kan du ju göra så att säga med ryggen emot då. men också det, så att det är någon slags möte. Och jag tänker att, eller så här, om vi behöver sätta ett namn på det för att det ska stå i ett programblad så att publiken vet vad de får och man känner sig trygg med det, då kanske det behövs. Men jag tänker också att det som, eller så som jag tänker, är just det där att skapa ett rum. Alltså att det sitter en publik och att min första uppgift är att skapa en atmosfär eller ett tilltal som gör att publiken känner sig trygg, men att också trygg med att nu kan vad som helst hända, men det är helt okej. Okay. Och om det då står dansteater i programmet och man känner sig trygg att gå in i rummet, så får jag liksom skapa ett rum som kanske sen inte slutar som dansteater. Men att skapa ett rum där man inte behöver känna sig orolig för och herregud, de kanske drar upp mig på scenen, jag kanske får en mick, jag kanske ska göra något. Eller, här, eller liksom, om det är det vi ska, då måste vi skapa den tryggheten så att alla är med på det. Och om det då är interaktiv teater, så skriv det då. Men det är min uppgift på scenen att skapa ett rum där allt på något vis är scenkonst. Och om jag då använder dans eller teater eller performance. Eller... Överenskommelsen är att vi ska tycka att det är nice från båda håll. Liksom. Ja, och en egen reflektion i det där, det är också, jag tänker på utifrån att vi på Region Teater Väst jobbar ju också mycket med klassrumsföreställningar. Och ibland i våra klassrumsföreställningar så kommunicerar vi med ord. Varsågoda, ni ska sitta här. Ni kommer under den här, alltså att vi liksom säger vad interaktiva i en klassrumsföreställning kanske kommer vara. Men vi gör ju också en hel del interaktivitet där vi inte använder ord. Mm. Att kommunicera med en publik, vad de ska göra eller liksom vara med dem utan orden. Utan liksom på något sätt hitta den där förkroppsligande språket eller kommunikationen liksom i det där. För det börjar ju alltid med, oavsett vilket rum, om det är liksom en teater 1700 pers eller ett klassrum med 25 elever, så möts vi, det första som händer är att det är olika människor som möts. Mm. Jag känner inte den i publiken, de känner inte mig. Och jag ska ju visa då vem jag är. Men jag måste ju också möta dig och försöka förstå mig på dig för att jag ska kunna ha ett interaktivt möte och liksom släpa upp dig på scen. Mm. Men jag måste ju också känna av om det är dig eller dig jag ska välja. Och det är ju samma som jag tänker, samma överenskommelse i det rummet, oavsett vilket rum. Oavsett om det är dans eller teater eller dansteater eller performance. Vi är ändå där som människor. Och vi möts här och nu i det här. Liksom. Men behövs det då heta dansteater eller att det ska stå? För att någon ska känna sig lite mer trygg. Visst, go ahead. Men... Det jag tycker är spännande är just att så här, nu är vi här, nu är det vi som möts. Liksom. Mm. Det tycker jag är en jätteviktig grej. Just det här. Kommer tillbaka lite också till det här med att använda sig själv som hela sig själv. Mm. Och inte bara som dansare eller skådespelare. Utan man är där. Och gör olika saker. Mm.
Jag tycker ni har svarat. Det var ett gediget svar. Ja, vi har en till fråga kopplat till hur det ser ut just nu i världen. Om pandemin fortsätter, hur ser ni på möjligheten av begränsningar med streamade föreställningar när vi pratar om just dansteater på olika vis? Hur påverkas det? Nu ska vi se. Hur påverkas den värld vi lever i? Pandemin och streamade föreställning och dansteater. Alltså att visa dansteaterföreställningar streamade. Ja. Att visa dansteaterföreställningar streamade. Ja, om vi streamar och vet om att vi streamar så får man väl välja det tilltalet, tänker jag. Och då kan vi nog mötas så också. Men att vi, apropå för mig i alla fall, i tydlighet. Vad är det vi gör och vad vill vi komma fram till? Eller vad gör vi och varför gör vi det? Och om vi gör det via streaming så får vi väl välja ett sätt som gör att vi kan berätta det vi ska berätta. Vad det nu är. Så nog går det. Det blir nog inget annat. Det är ju liksom tråkigt, men det är ju ändå en möjlighet. Vi har faktiskt gjort så med en av våra produktioner som inte är särskilt mycket rörelse i, men i alla fall att vi har spelat in 3 bitar utav den och sen kommer vi att sitta i ett virtuellt rum då tillsammans med de som är vår publik. Så vi sitter tillsammans liksom live med vår publik fast på olika ställen. Är ni med? Mm. Och så är vi liksom där och kan göra vissa saker där och sen får de dessutom se på vissa inspelade grejer. Men då får ni vara mindre fysiska då? Ni har liksom fått en begränsning. Ja, absolut. Mm. Men det där med liksom dans via en skärm eller min egna erfarenhet av att bara se på saker man har gjort eller se saker man har sett live men sen se det på inspelat, det är ju att man måste jobba med dansen utifrån perspektivet kameran. För det kan ju ofta bli ganska lökigt att bara filma något som händer. Och det är ju detsamma med det, liksom, teater, men att så här, det förkroppsligandet är platt. Och inte att jag kommer nu med min arm närmare dig. Skärmen är ju liksom, det är fortfarande bara... Och närvaron, för att tala om den. Den kan ju inte bli samma. Det är väl som teater på scen och teater på film är ju... Så att det är ju olika. Helt olika. Medium. Ja. Jag kan bara hålla med, det är olika saker. Men det kan man ju börja undersöka det då, hur det kan se ut. Mm. I relation till skärmen eller hur man kan spela in det. Och det kanske är något. Det kan man ju göra alltså med att spela in. Kan man ju ändå försöka fysikalisera saker och ting. Och ändå inte bara tänka att nu gör vi film då. Hur kan det? Finns det något? Jag vet inte. Skärmdansteater. Det är nytt nya ord. Precis. Att... Vi har filmen som ett media, men nu pratar vi om scenkonsten i det filmade, som det filmade elementet. Jag håller med, så här, jag hade en kurs så, och jag bara insåg att jag kan inte göra någon övning utan att förhålla mig till, och det var från danshållet. Det var så väldigt roligt med den där skärmen helt plötsligt, och om jag var långt bort eller om min hand kom ifrån tystnaden in eller liksom. Alltså då får man ju faktiskt kanske, om man nu ska hålla på så här, så kanske det är något att undersöka i det då. Absolut, så att svaret är, om man bara kan filma av det man gör på scenen och sätta det på film, så är väl svaret nej liksom. Man måste nog undersöka lite så att vi får känslan av att det är en streamad föreställning från scenen. Om det är det man vill ge. Alltså, om man vill åstadkomma samma känsla som att sitta i samma rum, då måste vi nog välja vad det är vi tar in i bilden. Kanske. Och samtidigt tänker jag att på ett sätt är ju dansteater eller teaterdans eller fysiska teaterföreställningar, det är ju på ett sätt roligare att se på en skärm än pratföreställningar, skulle jag kunna säga. Alltså för att det är ju visuellt. Så att det jag tycker man kommer ändå lite närmare på något sätt någon slags upplevelse av vad det skulle kunna vara. Sen är det väl också det vad man såg först liksom. Såg man det på film på en skärm först, eller alltså som vad såg du filmen eller läste du boken först? Såg du den här föreställningen på skärm eller såg du den i verkligheten först? Alltså vad har jag för förväntan? Ja.
Men jag tror att det är väldigt viktigt att bara att inte streama det föreställningen samma sak som att gå på teater. Nej. Håller helt så. Det tror jag vi alla är överens om. Mm. Att det kan vara, vad kan man säga, en utifrån där vi är en tillgänglighet och en lösning, men det är inte att välja bort. Mm. Ja, absolut. Inga fler frågor. Men hörr ni, ja, och klockan är ungefär kvart över. Ett stort, stort tack till eller alla tre för ett superintressant samtal. Nu ska det bli superspännande. Ja, precis. Vi får göra en egen liten klapp till oss själva här.